16 år idag. La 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 la. Hon är 16 år idag. Idag det sker. Hon fyller år. Hon är så lycklig för sin nya vår. Nu är hon sötast utan en jättebra. Jag har varit lite runt här, mest i Västsverige, men jag är över på östsidan också, spela i Kalmar, Oskarshamn och Västervik, va? Ja. Så det... så att vi, och så har vi varit nere, längst ner i Skåne också, på Ystad och, och så, så att, men mest här på västkusten. Varför konserter, Dennis? Det är ju så här att vi gjorde ju ett prov för några år sedan och det visade sig att det gick ju hem. Och vi mötte ju den publiken då som kanske har slutat att gå ut och dansa i våra åldrar. Mm. Och då fortsatte vi helt enkelt med den här konstellationen. Va? Och det har ju visat sig att vi har ju mött mycket av våran publik sedan 70-talet. Och det har ju varit helt enormt alltså. Det har ju varit succé. Vilken respons. Respons, ja, precis. Ja. Som vi har fått, va. Hade ni räknat med den responsen, som du säger? Nej, det hade vi inte gjort. Vi var ju lite pessimister från början, va. Men vi gjorde ju ett prov då hemma i Kungsbacka teater. Och det gick vi hem, va. Så att, så tänkte vi prova några stycken till, va. Och det har gått väldigt bra. Hur kom tanken fram? Ja, tanken har vi inte kommit på, utan det är en kille som heter Thomas Engström som åkte ner och snackade med oss om just detta, att vi skulle prova en konsert. Va? Och Hasse var lite pessimist. Men jag är pessimist med allt. Jag visste så att det är länge sedan jag vill titta på oss gamla gubbar som står där och spelar dansmusik. Men jag tror de har uppfattat det som kanske lite trivsamt. Vi sitter och berättar lite anekdoter och Dennis berättar lite roliga historier och sådär. Så att blandat då med våra låtar som de känner igen. Så att det verkar vara ett bra koncept. Tack så hjärtligt! Yeah.
Hjärtat har sina skäl som hon förnuft inte känner till. Vad hjälper det om hon förnuftet vill när man är ohjälpligt kär? Hjärtat har sina skäl. Jag borde kanske inte binda mig, men hjärtat sak en sak för sig. Och jag är ohjälpligt kär. Nog har jag sagt mig själv att passa mig för att bli kär. Jag konstaterar blott att jag ändå var där. Hjärtat har sina skäl som hon förnuft inte känner till. Vad hjälper det om hon förnuftet vill när man är ohjälpligt kär? Jack to a king, from loneliness to a wedding ring, all in an ace and a wall of green, you make me king of your heart. Hur går ni vidare nu? Ja, nu har vi faktiskt planerat till våren att vi ska göra lite mer konserter. Åt vilket håll då? Ja, vi drar oss lite uppåt. Det gör vi. Men det kanske inte riktigt så högt som där du bor. Men vi, nästan, ja. Vi får se. Vi får se. Ja. Det var ett lyckat koncept alltså. Ja, det har det varit. Och det är ju fantastiskt för vi har ju fått se teatrar i olika städer som man aldrig hade fått sett annars. Va? Alltså, bland annat då Ystad, det som var en sån där anrik teater från 1700-talet som vi restaurerade. Ja, med fyra våningar. Med fyra våningar, ja visst, ja, fantastiskt alltså. Så det är roligt. Roligt. Ja. Ni har fått smak på det här med konserter. Ja, det är klart att det är ju alltid roligt att få applåder naturligtvis. Att stillsittande folk. Ja, ja, visst. Ja, men det som jag har sagt, vet du, att jag har ju stått och köttat emellan låtarna när vi har spelat dans. Mm. Va? Det är ju aldrig någon som har hört vad jag har sagt. Va? Nu är det dödstyst här emellan låtarna, vet du. Nu lyssnar de, vet du. På allt du säger. Jajamän, så jag får inte säga fel. Ja, de kan inte gå ut. Nej. Men är det så folk sitter stilla i bänkarna? Jag tycker ni har så pass bra och gamla godingar som många utav oss känner igen. Och det är svårt att sitta still. Jo, egentligen kan det vara så. Men de som sagt, de sitter och lyssnar. Och sen att det kan bli lite i slutet där om vi spelar något extra nummer. Och så att de står upp och klappar händer. Och så, men jag menar, det är ju bara trevligt. Det är jätteroligt. Ingen älskar mig. Hon svek mig och har en annan vän nu. Jag trodde jag funnit min lycka, men den som svek, det var du. Ingen älskar mig, ingen älskar, ingen i hela världen, ingen.
ensam jag vandrat sedan. Ser alla älskade par. Jag ser hur de kysser varandra. De minns dig som du var. Det är i alla fall ett bevis på att det finns folk som köper skivor. Så att det är la bra, det är jätteroligt. Just den här modellen har vi inte fått förut. Vi har fått med de som är med, ja, fyrkantiga kvadrater. Ja. Men detta är ju lite nytt. Lycka till, 50 år till. Ja, tack så mycket. Tack, tack. Det som inte är så roligt det var ju det att det var bara gamla låtar på den plattan som vi fick guld på. Jätteroligt. Och det bevisar ju också det att det är bara en gammal publik som kommer på våra konserter. Jag tycker alltså ganska unga ut. Tack ska du ha. Med. Du har ju fått en guldskiva här. Nej. Jo, du är med på det här nu. Jag har faktiskt diskutera lite grann när det gäller Striplers. Striplers kanske skulle göra någon konsertturné. Va? Men det är ju där, Striplers har ju inte riktigt den. Alltså Striplers har ju bytt sångare för mycket. Ja. Alltså Flamingo har ju en och samma sångare kvar. Och det som gör det hela att det är stort. Alltså. Och så alltså det här låtskatten de har är fantastiskt. Alltså. Helt 50 år, det är inte många som håller på med det. Nej, det är det inte. Vet du. Jag tror inte det är många som kommer att klara det här i framtiden. Tack så hjärtligt!